Jag har i min släkt min mamma, min pappa, min farmor, min faster. har alla insjuknat och flera av dem har avlidit av demenssjukdomar. Jag håller på att förbereda mig på att jag också kommer att få det när jag blir äldre. Har jag fel? Ja, det kan du vara. Det måste inte vara så. Och, eh, enkelt uttryckt kan man säga att du har större chans att förbli frisk än att få sjukdomen. Jag har följt Mia Kivipeltos föreläsningar och förstår att man kan göra mycket och till och med skjuta på debuten om man lever, äter, dricker, motionerar och tränar sina kognitiva förmågor. Jag tror att jag får svårt för att klara av det för att jag, mitt liv går så mycket upp och ner. Hur ska jag förhålla mig? Det är sant som du säger att man kan genom att träna och både kognitivt men också fysiskt och tänka på livsstilsfaktorerna påverkar sina kognitiva funktioner. Samt som du säger, att man orkar inte vara jätteduktig hela tiden. Men de små grejer man orkar göra när man gör dem är väl positivt. Och man får vara lite snäll mot sig själv också. Kan jag, om jag drabbas, få ett gratispass in i Mia Kivipeltos fingertestsgrupp? Jag vill vara med i sådana fall. Jag tycker fynden i hennes studier är så pass inspirerande. De har också tagits upp av WHO. Mm. Så att i den bästa av skulle man ju liksom arbeta väldigt aktivt för att implementera den möjligheten över hela landet. Och det är också så. så att vi kan hoppas framöver. Hur ska forskningen få mer pengar? Eh, borde inte samhället egentligen finansiera forskningen? Det här är ju en, ett enormt folkhälsoproblem. Det är den dyraste sjukdomsgruppen. Den är faktiskt dyrare. Det kostar samhället mer pengar än cancersjukdom, än stroke, än diabetes och hjärtkärlsjukdom. 63 miljarder om året kostar det. 80 procent ligger i kommunen. Och givet en åldrande befolkning och sjunkande skatteintäkter så är det ett enormt samhällsproblem. Sanningen är ju att det här är en gåta som vi inte har råd att inte lösa. Hur långt bort är lösningen? Ja, det behöver inte vara längre bort än ett par år. Oj. Men det kan också vara längre bort. Men det måste inte mm. vara <laughs> längre tills vi har effektiva läkemedel än så. Hur väcktes ditt personliga intresse för det här? Jag har jobbat med två saker väldigt mycket. Om man säger det. det är personer med demenssjukdom och deras anhöriga. Mm. Och Det andra är vård i livets slutskede. Men Ingången från början var faktiskt lite slumpen. Och Sen har jag aldrig ångrat det och varit tacksam för, för att försöka, vara en, en, försöka bidra, helt enkelt. Hur tycker du att man ska förhålla sig till sin omgivning om man har en anhörig som har fått ett kognitiv sjukdom? Jag tycker Man ska säga som det är. Tillsammans är vi starka. och så är det här också. Tycker du till exempel att man ska ta med sin demenssjuka förälder på sociala sammanhang? Och... Så, så länge det man gör är till mest glädje för den som är sjuk mm. och inte bara till glädje för alla andra, så är det okej. Okay, tycker jag. Sinnesupplevelser som tidigare har givit välbefinnande som någon har tyckt om att göra – musik, kanske konserter eller vad det nu är, eller konst eller så. Det fortsätter ju ofta att vara, vara uppskattat. Jag har lärt mig, med mina föräldrars eh, sjukdomar, att, att man ska gå med i deras historier och berättelser. Men jag stöter på problem, när hon till exempel misstar mig för att vara pappa. Mm. Och eh, när jag säger att jag ska åka därifrån och hon föreslår att hon ska följa med och säga ja, men nej, jag ska ju hem till mig och min familj. Där, Har du något råd för mig hur jag ska dela med de där situationerna? Ett kort svar är att man kan börja med att bekräfta känslan. Så att det är egentligen bättre att försöka åka med än ah. att försöka argumentera. Jag gör misstaget att bli arg ibland. Mm. Eh, och Det är ju för att jag har en relation till henne. Hur kan jag bli bättre på att undvika de situationer där jag, där jag reagerar emotionellt och som mm. den son jag är? Jag vet inte om det är en hjälp för dig, men det är skillnad på att någon är besvärlig och att någon har det besvärligt. Jaha. Undrar om det, det sättet att tänka ibland kan vara en hjälp. Man ska också på något sätt vara snäll mot sig själv och inte få så dåligt samvete för att man ibland tappar humöret, tror jag.